Låter det som en dröm att din bebis ska kunna somna utan att du vaggar, ammar eller ligger bredvid? Ja, du är inte ensam och det är en av de vanligaste frågorna vi får på Babynaps. Hur lär jag min bebis att somna självständigt? Men sitt still i båten, här kommer jag berätta allt du behöver veta om hur du går från att aktivt hjälpa din bebis till att hen kan somna självständigt. Jag heter Evelina Åkerberg och jag är sömncoach och grundare av appen Babynaps som ger din bebis ett personligt sömnschema. Men först och främst, vad är det att somna självständigt? Innebär det att bebisen somnar ensam och kanske ledsen i sovrummet? Nej, hos oss på Babynaps så är vi övertygade om att din bebis behöver känna sig trygg och lugn för att somna gott. Så vill du säkert somna själv också. Så i den här videon så utgår vi från att du finns med i rummet vid läggningen. Och att din bebis kan somna gott på det sättet är ju första steget om du sen vill kunna lämna rummet vid läggningen. Och det vi på Babynaps menar med självständigt är att din bebis ska kunna komma till ro utan att du som förälder ger aktiv sömnhjälp. Vad är det? Ja, aktiv sömnhjälp kallar vi det som kräver en vaken förälder. Att vagga i famnen, i babysitter, mata till söms eller bära i bärsele. Och på kvällen eller vid dagens sovstunder kanske du gärna är vaken. Men på natten så vill du ju att din bebis ska kunna somna om utan att du aktivt behöver hjälpa till. Och bebisar har ju ungefär hälften så långa sömncykler som vi vuxna. Och det är i skarven mellan sömncyklerna som de kan vakna till. Så att din bebis kan somna självständigt betyder ju inte bara att du inte behöver vagga vid läggningen. Utan också då att din bebis lär sig förmågan att komma till ro utan hjälp också på natten. Så det, mina vänner, det är en av nycklarna för att din bebis ska kunna sova hela natten. Så hur går vi tillväga för att gå från att aktivt ge sömnhjälp till att din bebis somnar självständigt? Jo, vi tar hjälp av sömnsignaler och lugnande strategier. Ja, det är många olika begrepp nu, men ta det piano, vi ska gå igenom alla tillsammans. Minns du att en bra nattningsrutin innehåller tydliga signaler om att det är dags för sömn? Det är vad vi kallar sömnsignaler. Och just nu så förknippar ju din bebis din aktiva sömnhjälp som en sömnsignal. Till exempel att bli vaggad i famnen. Men nu vill vi byta ut det här till andra tydliga sömnsignaler. Och de hjälper din bebis att förstå att nu är det dags för sömn. Så exempel kan vara nattningsrutinen. Och där tycker jag att du ska använda Babynaps egen nattningsrutin. För varje steg i den innehåller en tydlig sömnsignal och den är baserad på vad forskning har visat ger bättre sömn på natten. Nattningsrutinen är helt enkelt en jätteviktig del för bra sömn och det är viktigt att varje steg innehåller en tydlig sömnsignal. Och du hittar Babynaps rutin bland annat i våran app. Och napp är också en bra sömnsignal om din bebis tar det. Ett mörkt och svalt sovrum, så mörkt att du inte kan se handen framför dig. Gosedjur, snuttefilt. White noise eller vaggvisor. Och white noise är absolut bäst för bebisar under året. Så sök på Babynaps på Spotify så hittar du vår egen magiska white noise. Sömnsignalerna är alltså grunden, så fuska inte där. Gör en lista över alla stegen i Babynaps nattningsrutin och vilka andra sömnsignaler du ska använda. Nu går vi över till hur du konkret ska hjälpa din bebis att somna självständigt. Tänk dig nu, det är läggning och du har gått igenom alla sömnsignaler som du har listat. Då kommer vi till nästa del, lugnande strategier. De använder vi som en brygga för att din bebis ska få stärka sin förmåga och komma till ro på egen hand och att du kan fasa ut sömnhjälpen. Så här är några effektiva lugnande strategier som du kan ta till i sängen. Buffa din bebis mjukt i rumpan. Ja, det innebär helt enkelt att du vaggar din bebis mjukt i sängen med ena handen under rumpan. Trumma eller smek din bebis över pannan. Då använder du helt enkelt dina fingrar för att trumma eller smeka mjukt över pannan. Du kan lägga din hand på din bebis mage, en klassiker.
Eller så kan du använda din trygga röst för att lugna din bebis. Upprepa exakt samma ramsa med monotom röst. Till exempel, shh, nu är det natten. Eller godnatt, dags att sova. Poängen med alla de här lugnande strategierna är att du bara använder dem om de behövs. Se det som en volymknapp. Om din bebis är ledsen eller gnäller så ökar du volymen, kanske buffar lite mer eller använder din röst. Men så fort hen kommer till ro så minskar du på hjälpen. Det kräver att du har lite tålamod och inte ger upp. En bonusstrategi kan också vara lyft upp, lägg ner. För om din bebis går från att gnälla till att skrika kan det vara jättesvårt att lugna i sängen. Och din bebis är ju fortfarande för liten för att kunna reglera sina känslor och lugna sig på egen hand. Gör då så här. Lyft upp din bebis i famnen och lugna i 1-2 minuter. Så fort hen är lugn igen, lägg ner din bebis i sängen. Och fortsätt med andra lugnande strategier. Det här kan du upprepa varje gång som din bebis behöver hjälp med att lugna sig. Du har ju redan en lista på sömnsignaler, så skriv nu också en lista på vilka lugnande strategier du ska använda. För nu är det nämligen dags att sätta igång. Och kväll 1-3 så är mantrat att du ska ge så lite aktiv sömnhjälp som möjligt. Din bebis är ju van att få sömnhjälp från dig och du som förälder är van att inte sluta med det här stödet förrän din bebis har somnat. Så ni behöver båda vänja er vid det här nya. Börja med att göra din nattningsrutin och sömnsignalerna till punkt och pricka. Och det gör du från och med nu varje kväll. Att amma eller flaskmata din bebis gör du också enligt rutinen då i sovrummet, men din bebis ska hålla sig vaken. Kittla lite under fötterna, byt position eller prata med din bebis om hen lätt somnar mitt i maten. Som ett sista steg i nattningsrutinen lägger du ner din bebis där hen ska sova, vaken men sömnig. Det är ett jätteluddigt begrepp, men din bebis ska alltså vara trött och sömnig men vaken. Försök få din bebis att komma till ro med de här lugnande strategierna som du har valt. Lugna mer om hen blir ledsen, men sänk volymen så fort hen kommer till ro. Använd bara din aktiva sömnhjälp i nödfall och bara så mycket som krävs för att din bebis ska lugna sig. Du kan ha siktet inställt på att din bebis ska somna med hjälp av de lugnande strategierna och inte sömnhjälp. Vissa kvällar behövs lite mer hjälp, andra mindre. Kväll 4-7 är mantrat: en lugn förälder är grunden för en lugn bebis. Nu har du vant dig vid den nya nattningsrutin och de lugnande strategierna och du ger minimalt med aktiv sömnhjälp. Så använd dina lugnande strategier för att din bebis ska somna. Undvik helt den aktiva sömnhjälpen som du har gett tidigare. Och här är det viktigt att tänka på volymknappen. Om din bebis blir ledsen så höjer du volymen något, till exempel buffa mer intensivt eller använder din röst. Men så fort hen lugnar sig så sänker du volymen. Kväll 8-12 är mantrat att volymknappen är nästintill på 0. Bra jobbat! En vecka har gått och din bebis somnar nu förhoppningsvis med hjälp av dina lugnande strategier. Och nu har du volymen på dina lugnande strategier på lägsta nivå. Våga prova att låta din bebis komma till ro utan hjälp. Och kväll 13-14, nu är mantrat att du är i mål. Du har ju lugnande strategier att använda nu om din bebis behöver och din bebis tränar på att somna självständigt. Men kom ihåg, ibland kommer det bakslag. Din bebis kanske får en tand, blir förkyld eller är mitt i ett utvecklingssprång. Men det är ingen fara. Du kan alltid använda dina lugnande strategier och det förstör ingenting om du då och då ger extra hjälp om din bebis behöver det. Du kommer ju behöva ha tålamod under den här processen. Det kanske inte kommer gå lika spikrakt som jag har beskrivit här och det är ingen fara. Att lära din bebis att somna utan sömnhjälp är en process som kommer att ta tid, så ställ in dig på det från början. Din roll som förälder är ju att minska i små steg på hjälpen att somna så att din bebis får möjlighet att lära sig en ny förmåga. Precis som att lära sig att sitta eller krypa. För vissa går det lätt, andra behöver mer
tid. Kämpa på och lycka till!